Gustafsson upp här på scenen. Jag vill även tacka er som har kommit hit för den här goda sakens skull, naturligtvis. Och hoppas att det kan ha en mening, ge en mening till många människor som kanske inte har hört eller trott på historien kanske. Samtidigt vill jag nog slå ett litet slag att jag har skrivit en bok just om mina upplevelser under den tiden som hände under 40-talet. Så finns intresse för att läsa mer och få mer inblick. Köp den gärna. Den finns till salen nere i hallen på första våningen. Men än en gång ett stort tack till kommunen för att vi äntligen, ska jag väl säga, har fått till stånd detta minnesmärke. Det har gått så många år. Så att det känns skönt och jag känner inom mig och in i mitt hjärta att för mig är det ett avslut. Och att jag kan lägga på locket idag. Jag kan inte säga mer. Tack för att ni kom.